Vad hade du gjort? Eller någon dunkande epatrakt. Jag började blöda bara för att jag skulle på instinktivt bada. Hej! Mina kära små pingstkyrkor. Idag så ska vi fira min brors examen. Min bror Beppe, han går ur nian. Och det är så jävla sjukt att han gör det. Det var ju typ nyss han var så här. Så här. Har du bajs, älskling? Så examensfin med lite fluga och grejer här. Titta. Titta vad fin. Är det fin? Är det den här du smäller åt? Ja, jag ska byta blöja på honom och sen ska vi sticka. Och sen efter det så ska jag och Daniel och I och pappa ut till sommarstugan. Det är Ians premiär ute på stugan, så det blir ju helt fantastiskt. Innan vi sätter igång och visar den fantastiska trippen vi hade ute till stugan, så vill jag, oj, skjuta mig själv i alla hål. Va? Den här videon är i samarbete med Andrew Your Skin. Och jag har tjatat hål i huvudet på er, i alla fall på min Instagram story, för er som har sett den. Ni bara, men ja! Kan du hålla käften om det är jävla schampot? Nej! Det kan jag inte, för jag tror inte ni förstår. Ni förstår ju inte. Ni fattar ju inte. Ni klagar bara på att det är dyrt. Under Your Skin är ett svenskt företag som jobbar med enbart veganska och ekologiska produkter. Det här schampot och det här balsamet har gjort underverk för mitt hår i alla fall. Det är ju lite mer pricey för att det tar lite mer tid att göra de här produkterna helt enkelt, eftersom att de bara är helt, det är bara naturliga ämnen i dem. Det är ju inte en massa bullshit i dem, parabener och silikoner och skit. Det skyddar färgen om du har färgat hår. Det ger en näring till håret så att det gör att det blir friskt och glansigt. Det ger ett lyster liksom, och det är så här, jag tycker verkligen att mitt hår har fått en helt annan typ av kvalitet sen jag började använda det här. Och jag har använt det här schampot nu sedan april. Och det här är en ny uppsättning som jag har fått av dem. Jag har min gamla uppsättning av schampo balsam kvar. Och det är liksom lite mindre än hälften kvar. Och jag har haft det sedan april. Och då har jag ändå duschat mer än vad man egentligen måste. För att jag älskar att duscha. Men jag har tvättat håret mer än vad man egentligen ska då. Och det är fortfarande så pass mycket kvar, så att det är såhär, ja, det är lite pricey, men det håller så pass länge. Det är ganska ordentliga flaskor, det rymmer mycket i dem, man behöver inte köpa nytt hela tiden. Jag använder två pumpar, tvättar håret, sköljer ur, använder två pumpar till, tvättar håret, för man ska ju tvätta håret med schampo två gånger. Och sen använder jag två, tre pumpar av balsam och jag har fortfarande så mycket kvar. Alltså fattar ni, jag använder ganska mycket när jag använder liksom, och då har jag långt tjockt hår och det behövs inte mer än så, men jag använder ändå ganska mycket liksom. Jag rekommenderar verkligen starkt att satsa på ett shampoo och balsam som är lite mer pricey, för att det betyder ju bara att produkten är lite mer genomtänkt. Men eftersom att jag vet att ni tycker att det här shampoo och balsam kanske är lite dyrt, så för det första vill jag säga att du behöver inte köpa nytt varje månad, inte varannan månad. Jag har haft min första uppsättning har jag snart haft i 3 månader. Du kanske behöver köpa nytt var fjärde, var femte månad. Så det är så här, det är inte många gånger om året som du behöver köpa ett nytt. För det andra så har jag en rabattkod som är Bente20, som ger 20% rabatt på det här. Ni kommer att älska det, jag älskar det, jag är skitnöjd. Nej. Alltså allting jag har i mitt badrum är ju typ Under Your Skin numera. Jag har body lotion, jag har body wash, jag har face oil, jag har haft hand wash också till och med. Den tog slut ganska fort då. Och sen har de även hand sanitizer och den här face oil. Alltså jag har allt, hela min hygienhylla är ju fylld med Under Your Skin. Men jag tycker verkligen om det och jag skulle rekommendera det starkt. Så att där har ni rabattkoden. Gå in på hemsidan och kika åtminstone. Det var bara det inslaget jag ville ge här, så fortsätter vi vloggen nu. Aj! Kan du sluta ricka mig i håret? Alltså jag börjar bli riktigt irriterad på det här. Inget tålamod och ingen energi för att... Och lite dåligt humör för att jag inte hunnit äta. Så jag hoppas, ber till Gud att de har mat där borta. Eller så bara slänger jag in mig den sista kycklingbruden. Vad är det med det? Kasta grejer på han! Vad roligt! Missar prov. Jag fick ju klassens drama queen, jag. Det var studenten.
Studenten fick jag det. Det hade vi inte i nian då, men... Ja, ni är ju lite speciella. Vad fan menar du med det? Jag fick stipendier i andra året, men att sen tredje året blev jag snuvad på det. Här har vi han då. Graduation kid. Peppe. Graduation kid. Mm. Vad gott. Mums. Vad ska du välja på nu? Vad ska du gå i gymnasiet då? Ekonomi. Oh, just det, så var det. Har du kommit in? Jag vet inte, vi vet inte. Nej, just det, det får man reda på typ i tidningen. Eller ja, förr var det så i alla fall. What? Fick man se sitt namn i tidningen. Men jag skojar inte, Men det stod så här bara teater och så stod det alla namn som kom in. Något sånt där var det. I tidningen, ja. Ja, okej, hon var ju lite, så vi fick, var lite äldre. Vem hon? Hon hade vi. Fattar du hur gamla ni började bli nu, Ben och Bente? Men vi hade ju en till som slutade. Våra lärare håller på att försvinna, fan. Monica. Hon försvinner till och med. Jag berättar att man har barn utan att säga att man har barn. Så jag har nog aldrig hört någon som har sagt att min favoritartist är Pitbull. Det finns såna här artister som alla vet vem det är. Men ingen har artisten som favorit. Fattar du vad jag menar? Men det är lite jag som... älskar Pitbull. Jag har aldrig hört någon säga det. Men det är lite som Maroon 5. Ja, men det, de är alltid med på topplistorna. Ja. Men det är ingen som säger åh, jävlar vad jag älskar Maroon 5. Men det känns ändå alltså... som att det är mer rimligt att älska Maroon 5. Jo, det är jo. Fucking grej, räddningspatrullen är framme med Scooby-Doo som håller på att köra. Räddningspatrullen med Scooby-Doo. Världens härligaste plats. Jag önskar att jag kunde ta med er alla ut hit. Det kan jag inte för det blir fort. Men här växer jag upp, har jag växt upp sedan jag var så här lite. Och det är Ians premiär på stugan. Det är alltså ute på en ö då, för er som inte vet. Jag har säkert pratat om stugan förut, men ute på en ö. Den här stugan har funnits i många generationer i vår familj. Och den kommer fortsätta att leva. Så är det lite loft och så här. Här sover vi. Sover Daniel i toppbank och så sover jag igen där nere. Kommer in i storstugan här och så är det som ett litet kök. Här med gasolspis och så kan man diska och vatten tar vi med oss in ifrån land. Det är vårat skafferi. De här två är till de andra delarna av släkten då, för att vi är ju tre stycken olika. Eller inte olika, vi är alla inom samma släkte, men vad fan ska man säga? Ska du börja försöka förklara det? Ja, nej, jag känner att det fallerar ju ganska direkt. Släkten har tre grenar kan vi säga. Ja, det är farfar och hans syskon och sen alla under det som äger sugen, alltså med andra ord. Farfars barn, farfars barnbarn, farfars barnbarns barn och sen farfars systers barn och farfars systers barnbarn. Alltså ni fattar ju hur många det kan bli här ute när alla är ute. Det är sällan. Allihop så är vi 600 personer. Är det sant? Nej. Men gud, det hade typ kunnat vara sant dock. Det är väl 40 kanske. Nej, det måste vara mer. Vad fan är min mössa? Vad fan är fin flis? Finflisen, ja. Vad var det? Nej, men du sprang runt som en idiot och letade efter den i lägenheten för att jag hade lånat den. Det var inte speciellt fin flis heller, utan det var... Vilken av fliströjorna var det då? Vad får du? Va? Tycker du att det är kallt eller? Jag hade väl en fliströja som inte var så fin. Men det var typ din favorit tror jag eller något sånt där, för du gick runt som en jävla idiot och bara... Eller så hittade jag bara på... Men fin flis!
finflis. Ja. Det är ingen som har en finflis. Nej, det är bara du som har det. Nej, inte jag heller. Du hade det då? Fast jag hittade på ordet finflis i stunden. Ja, det gjorde du säkert. Ja. Här stod jag och sjöng Britney Spears när jag var 6 typ. Jag vet inte hur gammal jag var. 5 eller något. Och en bra sjöng Mamma Mia. Fan vad lång jag blev. Vilka farfar står här och kollar på fåglar? Är det havsörnen? Så vaknar man till liksom ljudet av så här natur och vågor. Och det somnar man till också. Det, alltså det åh, finns ju inget bättre faktiskt. Men det är varmt och gött här ute. Då behöver man ju verkligen inte Gran Canaria. Nej. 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 Säger du också nej. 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 Kasta nu sen när det är dags att ge sig för säsongen så måste du dit upp alla andra. Alkoholfri cider är underskattat alltså. Just like everybody. Stepping over head. What the hell? Vilken tur jag har. Whatever. Akta så inte lavetta den här face. Ska jag spela? Ja, nu ska du spela med dig. Stockholm. Stockholm? Du blir ju vad du är. Ska du spela Stockholm? I have no idea what that is. Vad hade du gjort? Nu har han blandat ihop alla. Nu har han blandat ihop dem. Du har 3 fyror. 2 5. Och en etta, du får slå om. Hallå. Hej. Här ska vi sova, lille. Ja. Ska vi sova här? Det här vid stugan har ju jag växt upp på. Jag tror att jag säger det varje gång jag filmar här ute, men det är så jävla mysigt. Alltså jag tror inte ni förstår, alltså ute på en ö, det är liksom så, det är en bit ifrån civilisationen. Det råkar liksom inte åka förbi någon bil eller någon dunkande epatraktor. Eller överhuvudtaget någon. Alltså det är ingen som... Det är ingen som ser den här ute. Det är andra stugor på den här ön också. Men man ser ju inte de andra stugorna. Så det är ju typ som att man är bara på en helt annan planet när man är här ute. För att man är liksom inte så här... Ni märker kanske att jag filmar lite luddigt typ. Men det är för att när man är här ute, när jag är här ute så är jag liksom inte så... Automatiskt så blir man inte så sugen på att hålla sig uppkopplad för att man är så långt ifrån den världen på något sätt. Man är så långt ifrån verkligheten. Och min verklighet hemma är ju liksom att uppdatera ofta. Och här känner jag typ att jag vill bara leva här i nuet. Bara vara här. Här. Du vet, här har jag varit. Så jag var lika gammal som du. Vi säger nog godnatt här. Så ses vi imorgon igen. Vi ska ha lite... Vi ska ha kvar en liten stund imorgon också. Godnatt. Godnatt. Helt vit. Nej, i viken är det lite mindre.
Men det är så geggigt på botten. Men jag vill inte. Men jag kommer vakna av det. Jag kommer bli pigg av det. Jag försöker se det positiva i det, men det... Jag ska bada. Om det inte. Ska jag bada? Hur är det? Hur vet jag att jag spelar? Jo, just... Men det är jättekallt. Point of no return. Det är ett svinigt hål på berget, bara så ni vet. Det där svarta är såpa, basically. Det är mest det jag är orolig för att jag ska... Om det finns det pensionärssnöret där kan du ta. Vad gör du? Hallå, feg! Men jag visste att feg! Jag gör det borta i viken. Vänta, fegis fielding. Jag gör det borta i viken. Nej. Du får fan hoppa in här. Nej. Skärpning. Men jag kommer inte upp snabbt nog. Vadå, det är ett snöre. Det finns ett snöre där. Men det är en fågel, ser du. Det är brett. Det är kallt. Bada nu. Men jag vill bada där borta. Nej, bada nu. Nej, jag vill bada. Bada. Sluta. Han hinner ju tröttna. Jag lovar, jag badar i viken. Han badar ju länge också. Det är ju kallt. Det värsta är ju för fan att komma upp. För att då är det liksom... Det blåser ju kallt. Aj. På bryggan. Det brukar vara en steke på bryggan. Men jag undrar om den är... Aj. Det finns ingen steg i det. Nej, men vadå? Farmor sa ju att de hade satt ut någonting. Jag vet. Hon ljög. Maybe in like 6 weeks she'll dip her toes. Är det djupt? Vi var där förut, men visst. Jaha. Det glider. Bryggan flyttar lite på sig, det är därför. Liksom så här, folk jag fattar inte folk som badar i typ så här april. Men när det är typ 4 grader, alltså ni är ju dumma i huvudet, ärligt talat. Ni behöver ju hjälp. Åh, jag skulle ha doppat huvudet egentligen också. Mamma skriker lite. Ja. Det är lugnt. Jag har inte skrikit så där för att jag badat på 20 år minns i alla fall. Ändå skjuter att man kan säga så här bara, det var 20 år sedan jag gjorde det där, för att man har levt så länge. Fast nu, ja, det jag var ju 7 för 20 år sedan, så det är ju inte så. Jag börjar blöda bara för att jag skulle på instinktivt bada. Nu ska jag gå Hey. Och bada och klä på mig. Blev du glad när du såg mamma? Hej älskling. Vad kul. Nu snackar vi nostalgi, hörni. Betty Spaghetti från... Betty Spaghetti. Jävlar vad du skräms, fan! Jag märkte inte att du kom. Betty Spaghetti från McDonald's säger du här. Det fanns en Betty Spaghetti som man kunde köpa på typ så här BR. Fast den hade mer spaghetti-liknande hår. Alltså så här konsistensen, om man ska säga. Materialet på håret var lite mer så här slimy typ. Det var någon kompis jag hade som hade en äkta Betty Spaghetti. Jag var så jävla avundsjuk på det. Ja, fanns det olika alltså. Men det här är ju den från McDonald's. Nu är jag på vägen. Månen där, de ser inte så jätteroliga ut faktiskt. Vi hade det här vädret nyss. Och nu kommer det här. Alltså, ja, storm inväntar. Ska du sätta händerna i vägen? Gått med fingrar, men gått med katinblomman också. Ska du ha med? Kolla! Vi kom ju hem då från stugan för 2 dagar sedan. Jag glömde uppdatera. Vi hann precis i land innan det blev liksom typ sånt här väder. Sånt här jävla roligt väder. Men ja, jag håller på att klippa videon som ni redan har sett by now. Förhoppningsvis, om ni inte har sett den så kan ni trycka här. Ja men lillen. Ingenting, han satt i stolen för länge. Jag tänker att vi avslutar det här. Och har ni inte sett min senaste video,
helvete. Exakt. You know the words. Så ja, hörni, glöm inte följa mig på Instagram. Så ses vi snart igen. Gud, så trevligt. Fy fan vad trevligt. Jag är så jävla trött idag också. Vad fan är det? Det är något i luften alltså. Lite ont i huvudet, lite tryck sådär. Hejdå, vi ses. Jag får väl godnatt.